Ja, vi har varit på Essingeleden och hjälpt en andfamilj att komma ner till Pampas marina. Och det var en andmamma som var ute och gick med sina 5 små barn. Och på Essingeleden så var det 4 stycken barn som ramlade ner ett litet galler. Vi lyckades fiska upp 2 av de här små barnen. Men 2 av dem ramlade ner från Essingeleden en 10-15 meter ner på marken. De har vi också hämtat och nu är alla barnen återbörda till mamman och nu är de väl också banades ute i Mälaren.